Vad är bemötande? Man kan möta människor och man kan bemöta människor. Att möta människor, ja då är man inaktiv. Det är ungefär som du möter någon på gatan. Men i bemötandet, då blir du aktiv. Då kommer du utöva ett värdskap som du faktiskt har tänkt att göra. Och det kan du göra genom att använda tre olika saker. Du ska respektera människor, du ska uppskatta människor och så ska du se dem. Då kommer du upplevas som väldigt positiv. Hängde ni med nu? Om Ingrid som kund eller patient eller vad den är tror att jag gillar henne, då kommer jag gilla henne och då gillar hon mig. Det är inte svårare än så. Vi måste få folk att gilla varandra. Och hur gör vi det här då? En av de mest vanliga frågor jag får är ju, har du några verktyg? Och jag säger alltid, verktyget är du själv. Men jag kan ge dig tips på hur du ska använda det jag delar med mig av. Och jag kan också få gruppen att få insikt. För egentligen kan jag aldrig vid en föreläsning få folk att vilja förändra sig. Men får jag bara någon som tänker, jag skulle vilja göra den här förbättringen, då är jag nöjd. Ja, för våran del så har vi ju haft jättestor nytta av detta då, för vi har ju mycket, vi konfronteras ju med kunder varje dag som ska ta sina körkort och det är ju, första intrycket är ju jätteviktigt. Beter vi oss lite konstigt i början så kanske det inte ger det där förtroendet, för det är ju en lärare under en längre tid att ta sitt körkort och ge bra respons till kommande kunder om vi har en bra bemötande. Jag tror att alla människor har nytta av en sån här föreläsning. För det är aldrig fel att bli påmind om alla de här sakerna han tar upp. Alltså de här lilla små bitarna som gör skillnad i sitt bemötande. Vi smittas utav andras känslor. Och vi gör det automatiskt därför att vi är programmerade till detta. Och det är likadant, glädje smittar. Allting smittar. Föreläsningen heter ju konsten att få människor omkring dig att trivas. Och jag älskar ju när jag ser att människor omkring mig trivs. För då stämmer ju det här. Då stämmer mina teorier. Du som sitter och tittar på det här, när du trivs, då är du ju min drivkraft.